Jag gjorde min första inspelning när jag var 28, när jag var 16 år. Jag gjorde 5-6 operetter i musical i Wien. Det var då jag fick mina största försäljningssaker vid Little Lapländer. Kleine Lapländer Brat. Den kom upp då i 1 miljon skivor. Och sen kom jag ju tillbaka till Sverige i uniform och då blev jag ju arresterad på Karl Gerhards antifinska revy. I mellanakten, för de trodde att jag skulle göra något attentat mot Karl Gerhard, vilket var ju löjligt eftersom jag var obeväpnad. Jag har gått porrböcker, jag var Sveriges första porrboksförfattare och utgivare. Jaha, vad heter de böckerna? Jag var en kärlekskonstens mästare. Jag har badat i champagne och brudar. Jag fick ett erbjudande att göra en egen revy i Norge. Ja. Och jag hade av någon anledning mycket lite att göra i Sverige. Mm. Så att jag tog det där anbudet med stor förtjusning. Mm. Men när jag kom dit på tidigt på våren. 42. 42. Ja. Mm, ja. Så skulle det inte bli någon revy förrän i september. Och då var de ju tvungna att placera mig någonstans. Mm. Och du vet att radiosändningen, det var ingen jävel som hörde. För de hade ju förslagtagit alla radioapparater. Ja. Ja. Då hängde det en stor affisch. Sån här. Som hängde över hela Oslo. I blågult. Har du hört vad svensken ser? Mm. Och då stod det 10 rykten av det jävligaste som Sverige hade skrivit om Norge då. Jag menar, svenska pressen ljög friskt som alla pressar. Ja. Det var de inte ensamma. Nej. Jo, då gjorde jag en visa. Ja. Den står i den boken förresten. Jaha. Jag kan den utan till. Har du hört vad svensken säger? Det finns icke smör i byn. Och 10 miljoner engelskmän har ramlat ner för syn. Ja. Har du hört vad svensken säger? Biskop Berggrav blir profet. Men var det hur han nör och når är icke någon som vet. Och den ansågs vara ett oerhört landsförrädiskt angrepp på Sverige. Vilket det ju tyckte det var. Och den nådde svenska pressen då så att det blev stor skandal? Den nådde svenska pressen genom norska flyktingar som satt i lägret där nära Norge. Som kunde höra Oslos radio. Ja. Och det där slogs ju upp till förbandet så för jag var ju känt grammofonen.